Kristin, jag älskar din spontanitet. Du är otroligt attraktiv, du är snäll, du är hjälpsam och du vill allt väl till alla och alla runt omkring dig. Och jag älskar dig med hela mitt hjärta. Jag önskar till min man att han ska vara alltid frisk, lycklig och glad och hela livet ska ha sin underbara fru. Aš gyvenime nebūčiau pagalvojęs, kad galėčiau atvažiuoti į Lietuvą dėl šitos šeimos. Iš tikrųjų dabar aš lipau, taip stengiausi, taip norėjau būtent važiuoti čia, atsirasti čia, dėl to, kad jie man, iš tikrųjų, special.